snälla. Sitt. Sitt. Sitt ner då. Jag var bollen. Jag var bollen. Var bollen ner då. Jag går där. Gå och hämta bollen. Sök bollen. Jag går och hämta bollen. Var är du bollen vägen? Var är du bollen vägen? Var bollen? Jag sök bollen. Jag får bollen. Jag får bollen. Jag får bollen. Jag får bollen. Ja. Var Amanda då? Jag får Amanda. Gå till Amanda. Nero. Hej Nero. Titta. Nero.